Alltså det är helt sjukt. Vart jag än går. Folk. Det är folk överallt. Det brukar inte vara så mycket folk här. Hej på er. Välkomna till en helt ny vloggvideo. Fan vad, jag har ingen kondis alltså. Jag har varit sjukt dålig på att gå under hösten och vintern. Så jag har tappat det ganska rejält tror jag. Jag ber ursäkt om det blåser och om ljud och bild inte är det bästa. Och om det är lite... Vad heter det? Att det... Vad heter det? Inte så stadigt. Jag känner att den här kameran var ganska tung att hålla i sig. Fan vad de där fåglarna där borta låter. Ser ni eller? Där. Syns knappen. De låter för jävligt. Alltså de låter jättemycket. Jag vet inte om det hörs så jättebra i videon, men det låter för jävligt, tycker jag. Det är sjukt fint väder idag. Så jag tog min cykel, cyklade ner till centrum här idag. Centrum, vi har knappt om centrum, men det är det centrum vi har. Och så tog jag en liten promenad här. Jag tänkte att det kan ju vara bra att vara ute och gå ibland också, inte bara sitta på sitt arsle. Men det är så fett skönt väder idag, därför är det mycket folk. Jag märkte redan mycket turister. Jag hoppas att det är mycket turister, det är inte. Inte vad jag vet. Hörrni, vi måste prata om en grej. Ja, jag vet. Det är ljus, det ser fjärligt ut. Jag har typ svart. Det ser ut som att det är halva mitt ansikte helt svart. Jag vet inte. Jag kan inte göra så mycket åt det. Jag försökte att filma på olika platser, men det ser ut att vara likadant överallt. Men håll käften, fåglar. Jag försöker en vlogg här. Min förra Q&A så gjorde jag en liten... litet skämt, typ. Jag hade någonting så här över hela mungipan egentligen. Och jag fick så sjukt många kommentarer att bara, vad har du i mungipan? Vad har du i mungipan? Och det var givetvis tandkräm. Och det var givetvis ett skämt. Det var lite referens till min förra Q&A. Där jag hade borstat tänderna precis innan jag filmade. Och så hade jag lite tandkräm här i mungipan. Och det syntes knappt. Men det var ju någon som såg det såklart. Och då såg jag alla andra. Så det var lite referens till det. Men det var många av er som inte riktigt förstod det, märkte jag. Och jag tyckte att jag gjorde ganska tydligt att det var ett skämt, speciellt när jag tog handen och va? Jag har inte alls någonting i mungipan. Men tydligen var jag inte så tydlig med att det var ett skämt helt enkelt. Men jag hoppas att några av er i alla fall förstod att det var ett skämt. Jag tyckte att det var kul. Och jag vet att det var några andra som också tyckte det, men... What you gonna do? Nu tänker ni så här. Vilken sjukt snygg t-shirt du har. Jag vet. Den är assnygg. Det är... Till er som inte vet det... Chris Whippets vlogga. Chris Whippet är en annan youtuber som har typ 150 000 prenumeranter i gamingvideos och sådär. Så jag är ganska säker på att de flesta av er vet vem det är. Jag kan länka Spreadshirt-länken till den här lilla t-shirten om ni känner att ni vill köpa en sådan. Här har jag badat sjukt många gånger. Jag har legat på en handduk sjukt många gånger här på just den här stranden. Och torkat när jag var litet barn. Så har man badat här. På sommaren så är det en brygga här också. Vänta, jag ska... Där, vänta om det syns. Där står den just nu. Den brukar ligga i vattnet på sommaren då, givetvis. Och då badar man där då. Det var jävligt kul när jag var liten i alla fall. Nu när jag är vuxen så har jag inte badat här på 100 år. För nu är jag tycker inte om att bada där i folk. Vi kan ju faktiskt ta och känna på vattnet om det är... Det var fan inte så kallt. Det var ju... Det var inte bra. Nu kommer ju ni vilja att jag ska bada. Det tänker jag inte göra. Det tänker jag inte faktiskt. Jag känner inte för det, för det är alldeles så kallt. Ja, nu jag sa ju nyss att det är varmt, men... Jag tror att det är lite för kallt för att bada i. Nu blåser det så där igen. Det är inte nice, det är inte nice. Här framme har vi duschar också. Och det röda huset är omklädningsrum. Där man tar på sig sina badbrallor och så innan man ska hoppa ner i plasket. Och toaletter där inne också, givetvis. Så... Oh, här har man en ny liten grej. De har satt upp en skylt här. Jag ska visa. Det syns inte så bra. Här. Hundbad. Så vi kan gå och kolla vart. Vart de egentligen menar. Ja, den skylten har inte funnits här tidigare. Eller ja, jag har inte hängt där så mycket på senaste tiden heller, så jag vet inte. Jag tror att det är... Oj, vad är det bara?
Jag tror att det är här de menar. Vi ska se. Men vad fan, här brukar ju människor bada. Här har vi en liten grillplats också. Se om... Här har vi en liten grillplats. Det är ingen här nu, va? Nej, det var inte. Det hade blivit pinsamt. Jag tror det var förra vintern, tror jag det var. Då var vi familjen här och körde snöskoter här på isen. Då var det ju is här, då var det givetvis. Inte nu, nu är det vatten. Så grillade vi här. Kommer inte ihåg vad vi grillade, var det korv? Jo, det måste det ha varit. Så körde vi, vi klättrade upp på taket där och massor. Det var jävligt kul faktiskt. Det var gott om snö där vintern. Ni ser det, alltså, det är sjukt fint här. Det syns dåligt på bild. Det ser ut som att allting ligger jättelångt ifrån i kameran, men det är inte det egentligen. Det ligger faktiskt hyfsat nära. Nu ska jag visa en annan grej. Det finns en liten scen här borta. Där, inte så ofta nu längre, men förut så var det, på sommaren då, var det ofta olika band och artister som uppträdde här. Jag har haft Erik Saade har varit här. Det var många år sedan nu. Jag tror det var till och med samma sommaren efter som han vann Melodifestivalen som han var här. Det var lite kul, för att det är en sån liten stad. Så det trodde man inte. Jag tror det var på andra scenen att uppträdde, för den här scenen är jättepjutteliten. Ni ser här. Den här scenen är ju fjanteriscen. Hur liten den är. Det här kan ju bara enmansshow uppträda i princip. Här har vi något litet hus också. Jag vet faktiskt inte vad det är för någonting. Jag tror inte det är någon sommarstuga eller någonting. Nej, sommarstuga är det absolut inte. Vi kan ju kolla runt här och se om det... Ja men blåst, sluta blåsa nu idag. Det är dörrar. Oj, det var något konstigt djur. Här är ett fönster också. Wow, ett fönster vid ett hus. Jag är lätt imponerad idag, känner jag. Nej, jag kan inte vara något kul där. Där har vi ett litet rött hus till, med en grön dörr. Många röda hus här. Det är ju så, det är en gammal stad. Så det finns, det är inte så jättemycket gamla byggnader kvar egentligen, men det finns lite röda hus här och där. Och i centrum finns det faktiskt ganska gamla byggnader. Fan vad jag flåser och stonkar, känner jag. Men... Ja, det här är första gången som jag gör en riktig utomhusvlogg. Där jag verkligen går med en kamera och pratar. Så jag är väldigt ovan, som ni säkert förstår då. Så, jag tänkte att vi skulle filma där borta i centrum. Men så insåg jag väldigt snabbt att det var väldigt mycket folk där. Och jag tycker det är väldigt awkward att gå med en kamera och prata med henne. Så om det skulle, då skulle det vara en massa gubbar och tante som kollar på mig. Skulle ju tycka att det var lite pinsamt. Här är en lite större scen. Tante kommer, ska visa snart. Stenar! Större scen, inte sten. Wow! Fy fan vad rädd jag blev. Det var bara en fågel. Herrejäklar. Lätt skrämd idag. Men ni ser här. Här är ett litet dansgolv också. Så det är ju fortfarande en liten scen, men det är ju bättre i alla fall. Jag antar att det var back in the day på 50-talet så uppträdde man väl här. Olika band, lokala band, och så dansade man väl här eller någonting sånt. Det var väl så man gjorde förut innan man inte hade internet och datorer. Nu lät min telefon också, det var otrevligt mitt i videon. Nu är det folk här, så nu... Face down, can't complain now, you know it.
Det var något spännande påhitt. Ska vara någon... Jag vet inte vad det ska vara. En gunga eller vad fan. Den sitter liksom snören och pinnen. Alltså... Eller ska det vara en solstol? Eller vad heter det? Den här som man ligger i. Som brukar vara nät. Jag vet faktiskt inte. Men nu lät min telefon igen. Varför stängde jag inte av ljudet för? Nyss när vi stod där så kom det en massa folk precis när jag sa att jag tycker det är lite awkward att finna med folk. Självklart kom det folk just då. Jag hittade lite vårtecken också. Här kommer det blomma vackert snart. Det känner jag på mig. Ni ser, det är oerhört många små gröna blad här. Jag vet inte vad det är för blommor. Jag är sjukt dålig på namn på blommor och sådär. Men vad har vi här då? Här är något rött litet... Är det någon fiskebod eller vad? Vad är det för någonting? Jag har faktiskt aldrig varit just här tror jag. Här ligger en båt. Och där sitter en fågel också. Nu flyger han iväg. Ni ser, det är en kedja upp till en låst. Ja, den är låst med kedjan där. Och den sitter fast i båten så båten inte ska åka iväg. Ja, det var fler kedjor också. Jag vet inte fan vad det här. Jag tycker det är lite lustigt. Mitt bland allt det här oerhört vackra miljön på östkusten. Så... Nej men fan vad trevligt. Ett reningsverk mitt bland allt. Tack så mycket. Nej men allvarligt, det är jättebra att vi har ett riktigt bra reningsverk här på östkusten. För annars så skulle det bli lite skitigt bara va? Hörrni, har ni tips på en bra vloggkamera? En bra vloggkamera, relativt billig och relativt lätt att bära på. Får ni jättegärna skriva en kommentar och tips om nere under beskrivningen då. För jag vill jättegärna fortsätta göra vloggar. För det här var grymt kul. Men kameran var lite tung att bära på och det är inte ens min kamera. Dessutom är bild och ljud inte heller det bästa. Så ni får jättegärna lämna en kommentar. Här har vi ett litet hus mitt i... Ute i vattnet. Jag vet inte om ni menar att den ska ligga. Jaha, det är en bastu ju. Ser ni? Det är en liten... Alltså skärpan är ju bedrövlig här. Det är en liten... Som sticker ut där uppe. Vad säger man? Skorsten typ. Jag tror att det är en bastu. Hörrni, jag gick igenom campingplatsen som ni kanske ser bakom mig. Och det var redan sjukt mycket husvagnar och folk där och så. Så det är galet alltså. På vintern är det helt dött här. Sen så fort det blir varmt och så då kommer det hit folk. Jag förstår inte. Det är helt galet. Jag gick till ett annat ställe för att jag skulle filma några andra gamla hus. Men då höll de på att bygga det med massa grävmaskiner och grejer. Så jag kände att jag ville inte störa dem. Så ja, det var lite synd. Har ni uppskattat den här vloggen och kanske visar fler får ni jättegärna kommentera och gilla. Ni får också prenumerera om ni känner för det. Ha det bra nu. Hej då!